Idag tänkte jag ge mig ut på en tur upp till Tjörnhållstinden. Och det är ju den näst högsta toppen här i Jändealperna. Men jag ska börja upp på Östra Leirungtinden. Så det kommer bli en färd över många toppar längs med vägen. Så häng med så kör vi! Det här är 5:e dagen som jag tillbringar i de norska fjällen mellan de båda sjöarna Jände och Bygdin. Och det har satt sina spår i mig. Jag är trött och klättringen upp mot Östra Leirungtinden känns oerhört lång och snart möts jag av dimman, vilket gör sikten nästintill obefintlig. Motivationen är inte på topp. Kanske kommer jag inte ens att klara att ta mig upp till Östra Leirungtindens topp. Dessutom är planen för dagen att jag ska besöka hela 13 toppar. Några större, andra mindre. Kommer jag att klara det? När jag vandrar upp för backen i dimman så känns det inte riktigt möjligt. Men dagen är fortfarande ung och jag har ännu inte gett upp. Ja, nu börjar jag närma mig toppen och dimmigt idag igen. Låga moln. Så vi får se hur det här går. Men det ska gå det också. Det gick igår i dimman. Nu är jag uppe på Östra Leirungtinden och här är det lite blåsigt och dålig utsikt så det är inte alls så trevligt. Men det är väl bara att fortsätta till nästa topp så får vi se om det lättar upp lite grann senare här. Jag turen är alltså tänkt att fortsätta över Skarflytinderna nästan hela vägen ner till Jände. Sedan upp i dalen till öster och vidare upp mot Tjörnhållstinden och Tjörnhållsoxle. Sedan tillbaka ner i dalen igen. Ja, nu är jag uppe på nästa lilla topp. Det är lite lurigt att hitta rätt väg att gå när det är så här dimmigt. Så det är tar lite längre tid att ta sig fram än vad det hade gjort annars. Men det är bara att fortsätta. Nu ska det bara vara ganska lugn vandring här fram till nästa topp. Så jag börjar gå redan nu. Nu har jag kommit till Skarflöjtinden. Ett långt och svårt namn men ingen särskild topp. Hit var det ganska lätt att ta sig. Det var mest att springa på en flat yta, platt. Men nu så drar jag vidare. Vägen framåt går över lite mer svårframkomlig terräng men också trevligare för de som gillar kamvandringar. Framför mig väntar en riktigt trevlig kam.
Färden fortsätter över den här behagliga kammen som känns luftig men som inte är alltför svår. Mitt nästa mål är att ta mig till Midre Skarflytinden. Dessutom så släpper dimman allt mer och solen börjar titta fram, vilket väcker glädje och energi inom mig. Snart blir det här en drömdag. Nästa mål är att jag ska ta mig upp på Midre Skarflytinden. Enklaste sättet att ta sig upp på Midre Skarflytinden härifrån är att runda hela toppen och ta sig upp bakifrån. Alltså att skråa runt på sluttningen och sedan klättra upp från sidan mot toppen. Från det här hållet är det en brant klippväg som kräver klätterutrustning för att man ska kunna ta sig upp på toppen. Nu sitter jag på sluttningen och blickar ut över glaciären och Knutholmstinden och det är fint är det. Nu ska jag försöka ta mig upp här någonstans. Jag har traverserat hela vägen här ut med kanten och hittade en bra hylla som jag gick på, men nu ska jag försöka ta mig uppåt också och jag vet inte, det är lite klurigt att veta var man kommer upp och inte, men jag tror att jag hittar en väg precis bakom mig här upp som jag ska testa. I'm leaving the world they built for me, trading the noise for breathing trees, losing the race to learn to walk again, bare feet following a hillside bend. I'm leaving the world they built for me, finding my voice in rustling leaves. If I never go back to those crowded rooms, I'll still have sky, I'll still have truth. Woke up to alarms and asphalt, calendar chewing up my days, fantastic plants on my blue desk, fake green in a flickering haze. I wanna be free. Utsikten från Midre Skarflytindens topp var magnifik den här dagen, men jag kunde inte stanna så länge för resan, den går vidare. Mitt nästa mål är att ta mig till Skönholmstinden. För att ta mig dit så följer jag kammen i nordostlig riktning över ett gäng småtoppar, nästan hela vägen ner till sjön Jände. Därifrån byter jag riktning och börjar klättringen upp mot Skönholmstinden. If I disappear from this machine, maybe then I'll finally breathe. Left the keys on the kitchen counter, email blinking like an angry eye. Took a backpack, one-tone sweater, didn't even try to say goodbye. I wanna be free. Nu har jag tagit mig till norra toppen också, så nu ska jag försöka ta mig ner härifrån och vända åt andra hållet och ta mig söderut igen. Så till nästa projekt.
breathe. Jag tänkte att det skulle vara enkelt att ta sig ner genom att följa kammen ner. Men sen så visade det sig att det var brottkant efter hela kanten. Så det var lite krångligt att komma ner, men nu är jag nere i dalen. Så att nu kan jag börja bestigningen uppåt igen. När jag fortsatte uppåt i dalen mellan Skarfritinden och Tjörnholmstinden infann sig en känsla av ödslighet. Jag tänkte att här har nog inte många människor satt sin fot. Kanske är jag rent av den första människan som trampar på just den här stenen. Vem vet? Det var i alla fall den känslan jag fick när jag vandrade uppåt mot Tjörnholmstindens topp. Nu har jag kommit upp på min 12:e topp för dagen och det här är, jag sitter och blickar ut över Steinflytinden som är en topp som hänger ihop med denna med en fin kam. Jag blev lite sugen på att gå över den kammen, men jag har ju bestämt sedan tidigare att jag inte ska göra det, så att jag tar den i en annan tur och kanske tar jag kammen då. Nu är det lite sent på dagen för att ge sig ut på en kamfärd tycker jag. Men här är fint och det här är en ganska lätt topp att ta sig till om man vill ha mycket utsikt. Här ser man de flesta topparna här i Jändealperna. Den här ligger ju väldigt centralt och det är i princip bara att gå upp om man från Leirungdalen. Så det kan jag rekommendera att man gör om man vill ha fin utsikt och en rejäl promenad. Man kan ju tälta ner i Leirungdalen som sagt, som jag gör. Men jag ska ta oxlet också och sen så ska jag dra mig hem. First night I slept by a river, cold stars pressed close to my face. Heard my own heart slow and uncertain whisper, you made it out of that place, yeah. Ja, det här var sista toppen på den här resan, på den här dagen och den här expeditionen. Jag kände det när jag gick ut upp att jag blev riktigt trött så att krafterna är helt slut nu. Men jag ska fylla på snart med lite gotta. På den här turen har jag alltså tagit ytterligare 5 primärtoppar i mitt projekt att besöka alla 2000 meters topparna i Skanderna. Totalt under den här expeditionen har jag tagit 17 primärtoppar. Men jag har fortfarande 5 primärtoppar kvar att besöka i Jändealperna. Fast det får bli en annan gång. Tack för att du har tittat och jag hoppas att du hänger med på fler äventyr med mig framöver. Ha det gott så länge. Hej!